Snön är ett stort problem när strömmen ska fram, och det är inte bara när det stormar. Under vinterhalvåret krävs stora insatser för att förebygga strömavbrott i elnätet, där snön tynger ner både träd och ledningar. Och en av dem som jobbar med det här är Peter. Idag ska vi ut och leta snö på ledningar och träd. För det har snöat kring Skellefteå och inåt landet. Det har snöat ungefär en halv meter, lite drygt, på en vecka. När det snöar så där mycket, då bygger det ganska mycket snö på ledningar och även i träden som kan tippa på ledningen. Om man inte gör åtgärden så kan det bli så att ledningen kommer ännu närmare backen. Kan det komma, om ni går under en älg och ni i halshöjd, så kan älgen fastna i ledningen. Och även om för personer som är ute, någon som är ute och kör skoter, titta en låg ledning och sen sätter de upp armen, då kan du få ström i sig. Nu ser det ut så här. Jag har en platta med elnätet på. Och sen har jag en telefon som jag gör anmärkningar på. Ja, på min telefon då skickar jag in anmärkningar som jag hittar ute i skogen. Och sen efter 15 sekunder har han som sitter och håller uppföljningen på oss, har han anmärkningen. Så han kan skicka ut folk ut i skogen och ta bort anmärkningen. Hej då! På mitt företag är vi 5 stycken som kan besikta med helikopterbesiktning. Så att vi kommer hålla på mest troligt en vecka nu och försöka få bort och lokalisera vars felen är. Eller vars åtgärden ska sättas in. Kommer vi snart in avgrinning höger? Ja. Min uppgift är att navigera piloten till sträckan vi ska åka. Och sen är det att sätta in punkter där de måste komma från backen och slå bort snön eller ta bort träd. Så jag sätter en punkt på kartan och sen åker de som är på backen och tar bort träden snön. Här hittar vi lite snö på ledningen, lite grann bara. Visst inte har vi några hinder på den här sträckan? Nej, vi har inga hinder. Vi har lite snö här i alla fall. Det jag gör nu det är bara att jag lägger mig så Peter har så bra sikt som möjligt ner på ledningarna. Och nu flyger vi lite högre och lite snabbare än vad vi gör vanlig ledningsbesiktning. Vi flyger på 15 meter ibland. Vi följer terrängen i stort sett. Och är det mer öppet då kan vi flyga närmare. Så att då är vi 7 meter ovanför ledningen. Och då sitter jag och gör anmärkningar hela tiden. Om jag har, då finns det två anmärkningar. Just nu kör jag snö. Och sen finns det snöåtgärdas. Och den anmärkningen är det snöåtgärdas då måste fara in och ta bort snön på en gång. Det andra är som en upplysning för nästa. Svänger det lite till vänster här. Samarbetet är ju jätteviktigt och jag har ju alla hinder, alla korsningar inlagda på min karta som jag har också. Så jag ser både på kartan, jag ser på stolparna och jag ser utåt. Det är ett annorlunda jobb, men när man gillar att vara uppe i luften, navigera och sen att man känner att man gör ett riktigt bra jobb. Att vi hittar en massa grejer som kan vara dumt för våra kunder, alltså att de blir utan ström. Det försöker vi förebygga. Det är nu vi gör nytta. Ja, samhällsnytta. Elen ska fram. Ja. Ja, med sånt här väder och ljus och det här är ju fantastiskt fint. Väl, några strömavbrott har vi säkert undvikit, bara på det vi har flugit idag. För vi hittade alltså 5-6 träd som har varit nära ledningen. Och de träden kommer de nog att ta bort inom en snar framtid. Vi har flugit cirka 35 mil ledning ungefär, ska jag gissa. Det jobbet jag gjort idag skulle ta typ en månad för ett team att göra från början. Ja, men det var den dagen. Dagens arbete gick bra, tycker jag. Vi har fått bort lite snö. Där det var jättemycket snö på ledningarna fick vi bort den snön som var farligt för om någon skulle komma under ledningen. Går vi bra, Peter? Ja, det tycker jag väl.
ganska långt. Bara ganska. Nu kommer vi fortsätta flyga mest troligt hela veckan och fortsätta leta fel på hela området.